fast med mina öra på dörren. Ja, jag la öra på dörren, så satte jag mig och säger, du. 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 Så det var det. Jävlar. Ja, helvete. Munkbo. Munkbo. Där ska jag sitta någon gång sen. Med min rullator. Jag ska fan aldrig sitta där. Fy helvete. Ska jag köpa någon gammal stuga mitt ute i osivilisationen? Men typ där vi har ett land med morötter. Se till att få så mycket morötter så du överlever vintern. Ja. Annars blir det ingen kul. Och en rutten hund som bara hänger med. Det orkar va? Ja, så en gammal varghund. Ska fan vara tröttare än en själv. Ja, det ska ju det. Köper en hund som redan är död. Kör en japanare. I'm holding on to the last rock on the mountain top and I'm begging for your love. Do you remember the type of folk we used to be and the simple souls we used to see? Uh-huh. Do you remember? Jag bara, sista skruven. Kom igen, batteri. Kom igen! Åh, oh, fan. Hjälp mig på traven. Shall we feel everybody get this down? Yo, I once was a kid with the other little kids. Now I'm ripping up shows and I'm fans going wild with them.